Hej, får jag täcka en bil? Hej! Men jag hörde, är det Filip inte kommer hem? Är det sant? Vad sa du? Jag hörde, Filip inte kommer hem? Jag vet inte, det är ingen som det. Jag vet han har fått barn precis, så det är väldigt stökigt där borta. Men jag har inte järnkoll på det, måste jag säga. Men har Patrik pratat med honom eller? Ja, han måste komma hem, vet du. Ja, det tycker jag också. Ja. Det borde vi verkligen göra. Han var pappa, det är några dagar sedan, nu är vi bara åka. Men ska jag åka det eller... Los Angeles, hämta honom då. Billy Tang ringer till mig och säger att han vill åka till LA och hämta hem Filip. Jag skulle säga att det är topp 5 roliga samtal i livet. Att ja, jag tror att... Ja, det tycker jag var, det är jättebra det. Du åker, det tror jag han kommer att älska. Han älskar dig. Jag tror att han skulle tycka att det vore toppen. Åk dit och släpa hem honom då. Okej, det gör jag då. Okej. Okay. Ja, jag gör det då.